Skandinavien och Sasha var en av dem. Hon lämnade bort oss ungefär när hon var 18-19 år tror jag. Nu frågar han sig, varför blev jag bortlämnad? Det är 30 år sedan idag. Och hon sitter nog med en och annan tanke där hon med. Se Spårlöst försvunnen på söndag klockan 8 här på TV3. För 30 år sedan lämnade Leposava Ivanovic två nyfödda tvillingar till ett barnhem i Jugoslavien. Sasha var en av dem. Och när han själv fick en dotter började han fundera över sitt eget ursprung. Nu vill Sasha finna sin biologiska mamma och hitta sina rötter. Han frågar sig varför de blev bortlämnade. Välkomna till Spårlöst försvunnen. Men innan vi går vidare så tänkte jag att vi skulle titta på hur det gick efter förra programmet där Jarko fick återse sin syster Lena och Sonja såg sin mamma Regina för första gången. Vill du se henne? Då kommer hon här. Välkommen Lena! Ja, det känns ju konstigt att träffas efter så lång tid. Man trodde ju inte det. Ja, jag mår fan inte samma med godas. Ja, jag fick ju förklara. Igår så gått jag kymat. Jag slutade aldrig utan det var breven som stoppade på vägen. Gud, han sitter, min man sitter på hos pieniä ihmeellinen. Kå. Asiat käy ympäri, niin 50 vuoden jälkeen niin kohdattiin. Vaikka kasvatus isäruotsissa, ettei me koskaan enää näe toinen toisiamme, mutta näin ei kuitenkaan tapahtunut. Et kyllä me nyt vaan sitten nähtiin toinen toisen. Pannaan käy ansiksi vuonna. Meiti ihan. Kyllä meitis jotain yhteistä, mutta mä olen vaan puolet tukeva. Olen kutsunut jo osaksi hänet Suomeen vierailuun viikoksi kotiin. Mutta ajankohta ei ole vielä niin kuin päätetty. Gud, jag har äntligen hittat min mamma. Det är vad jag har längtat efter genom alla åren. Det var en jättelycka. Välkommen hit, Regina. Jag på hur man skulle bete sig. Skulle jag bli jätteledsen eller skulle jag bli jätteglad? Och jag har varit jätteglad. Och tyckte att det var... Nu har jag gjort mitt i mitt liv. Serce mi zacisnęło, ale to musiałam to przeżyć. No, to jest nie do opisania. Nie wiem, jak to określić w ogóle. Takie to jest, jakie to jest uczucie wewnątrz. Hon verkar jättemysig. Mycket snäll och rar. Och jag... Ja, jag bara älskar henne. Widzę. Może takie... niedyskretne ten, ale widzę, że córka paznokcie obgryza. Ja całe życie obgryzam paznokcie. Jednak te geny odziedziczyła. Modliłam się tylko i wierzyłam w cud. Jednak teraz wierzę w cud. Że spełniły się moje marzenia. Ale bardzo tobie szczęśliwa jestem. Tobie się jeść chce, biedna dziewczyno. Jeszcze jedno szczęście, że mnie się nie chce jeść. Två efterlängtade möten. Men ikväll så ska vi träffa Sasha. Eftersom att jag går och undrar ibland så här. Jag vill veta var jag kommer ifrån, kommer jag därifrån eller kommer jag därifrån. Jag vill veta allt. Ja, det står ett jättevarför.
Det betyder väldigt mycket för mig. Hej, mitt namn är Sasha och jag är 29 år gammal och bor 2 mil utanför Göteborg och söker min biologiska mamma, Leposava Ivanovic. Jag jobbar som lastbilsmekaniker. Skruvar, reparerar det mesta. Så gott det går. Ja, lågarna. Jag har ett väldigt stort bilintresse. Ja, du kommer igen här igen. Ja, vi byter den. Vi får den här byten här. Den är svensk. Ja, säljer vi. Idag bor jag ihop med Kiki. Bott ihop med henne ungefär ett år nu. Jag har en dotter som är 4,5 år idag. Från ett tidigare förhållande. Hon heter Rebecka. Och väldigt, väldigt envis och har ett väldigt stort humör. Det jag vet om min biologiska mamma och det jag har hört är att hon lämnar bort oss ungefär när hon var 18-19 år, tror jag. Vi var 3 månader gamla, jag och min syster. Hon har ju också ett väldigt stort intresse, min syster, om att få träffa sin biologiska mamma. Det har hon. Men att det är en rädsla som finns där. Jag tror att hon är väldigt rädd för att bli besviken. Att hon inte skulle vilja träffa oss, rent ut sagt. Men jag har väldigt svårt att tänka mig det också, för att jag menar, det är ändå... Det är 30 år sedan idag. Och hon sitter nog med en och annan tanke där hon med. Det tror jag. Vad tog vi vägen? Det var ju meningen att mina adoptivföräldrar hade bestämt sig för ett barn. Men då när pappa var där nere så tittade han på en flicka och det var min syster. Men då sa personalen eller barnskötarna på barnhemmet att han hade en bror. Eller hon hade en bror. Och, men jag var väldigt svårt sjuk. Väldigt svår förkylning och magvärk. Och magen var absolut inte bra. Men då tyckte det pappa att släpp ut den lilla pojken. Så ska jag hjälpa han. 100%. På den vägen är det. Jag hoppas att jag ser någonting hos henne som är lik mig. Eller lik min syster. Då vet jag att det är min mamma. Välkommen, Sasha. Hej. Hej. Tack. Varsågod och sitt. Ja, du letar efter din mamma. Ja. Leposava Ivanovic. Vad har du gjort för att hitta henne? Jag har faktiskt inte gjort något speciellt för att hitta henne. Jag vet hur strängt det är där nere. Mm. Hur då strängt är det? Det är en väldigt känslig fråga när det gäller att vara ensamstående mödrar där nere. Och... Mm. Hur ser man på en tjej som blir med barn och lever ensam med barnet i Jugoslavien? Det är ju någonting jag har fått höra. Det är ju, man ska bara göra det. Det är tabu. Mm. Är det. Leva som ensamstående mamma. Men är du inte lika nyfiken på din pappa? Nej, jag vet ingenting om honom. Det tittar lite med papper och så här. Och, Men i papper säger du, vad är det för papper som du har tittat i? Är det... Jag tittar på adoptionspapperna. Står han med på dem eller står det fader okänd? Det står fader okänd. Mm. Men du är född i den del av Jugoslavien som fortfarande... Heter Jugoslavien? Ja. Mm. Har du varit där sedan du kom till Sverige? Ja, vi har ju alltid haft våra semestrar där nere. Och vi har alltid varit där, det vill säga dina adoptivföräldrar. Ja, och min syster, min tvillingssyster. Och din tvillingssyster. Mm. Mm. Vad tycker dina adoptivföräldrar om att du letar efter din biologiska mamma nu? Nej, de stöttar mig till 100%, det gör de. Men det är klart att de känner sig lite oroliga. Oroliga? Ja, jag blev lite
upprymda i kroppen efter 30 år. Mm. Tycker jag lite konstigt. Mm. Pratar du, eller kan du tala serbiska? Nej, jag är inte så bra på det. Inte så bra, men kan du någonting överhuvudtaget? Jag kan lite grann. Mm. För din adoptionspappa, han är från Jugoslavien. Mm. Talar han serbiska eller? Mm. Det gör han. Ja. Och din tvillingssyster, Nesko, hon är här ikväll. Ja. Fast hon sitter inte här med henne nu, men hon finns här i studion. Mm. Hur känns det? Bra. Det känns bra? Ja. Men du undrar varför din mamma lämnade dig till barnhemmet? Mm. Vad har du haft för funderingar om det? Det är jättesvårt att säga det. Mm. Är du arg på henne? Nej, faktiskt inte. Absolut inte. Ja, du har adressen, eller du vet i alla fall var barnhemmet finns någonstans. Mm. Du vet att ni är födda, du och din tvillingssyster Nesko, i Temerin. Mm. Och så vet vi som sagt att er mammas namn är Leposava Ivanovic. Mm. Men det är ju omständigheterna i Jugoslavien som kan försvåra sökandet. Mm. Mm. Och det visste Anders S. Nilsson när han reste ner till Jugoslavien för att leta efter Sashas biologiska mamma. Men Anders räds ju ingenting, så vi hoppas att det går bra för honom. Efter 10 år av krig och umbäranden så har människorna i Jugoslavien äntligen anledning att skriva det här på husväggarna runt om i Serbien. Gotovo je, eller det är över nu. Men det är nu som mitt letande börjar efter Leposava Ivanovic, tvillingarna Sasha och Neskos mamma. Och för att sätta mig in ordentligt i fallet ska jag bege mig till Subotica, som ligger vid ungerska gränsen, och det barnhem där tvillingarna bodde fram till 1973. Subotica är här. Ja. Så, ja. Det där barnhemmet kvar uppe ligger. Här inne någonstans så ska barnhemmet Kolevka ligga. Vi har köpt lite godis till barnen, salta kex och så vidare. Ja, föreståndarinnan, hon kunde inte ta emot oss om en halvtimme, och under tiden så ska den här kvinnan visas runt lite grann på barnhemmet Kolevka. Han är hungrig. De här sängarna är alltså 30 år gamla. Och en sån här säng så har du Sasha legat i. Ska vi gå ut till de lite större barnen? Ska vi göra det? Mm. Då blir den. Hello. Här kommer jag med godis. Nu får vi ge en klubba för oss till henne. Så är det. Mer? Jaha, låt tillbaka sen. 200 barn adopterades bort från Jugoslavien mellan åren 1971 och 73. Men det var inte bara svåra ekonomiska omständigheter som gjorde att man adopterade bort barn på den tiden, utan även det faktum att om man var ensamstående förälder så var det en enorm skam i samhället att inte ha någon man. Här på barnhemmet finns det 180 barn idag, och 10 av dem adopteras bort varje år. Och vi ska försöka via föreståndarinnan få reda på några uppgifter om Sasha och Neskos mamma Leposava. Vi har ju redan tre, en gottig gris.
Rudrka, franski krka i svebu sebe prodacu. Oko brata i maliju staru, samo negi staru. Dobar dan. Dobar dan. This is a director? Yes, Mira Čabrić. Mira? Čabrić. Jag ska sova med Anders. Vi letar efter en kvinna som lämnade sina barn här 1971. Och hennes namn är Leposava Ivanović. Uvek kod nas su osnovni podaci o deci iz tog razloga što se deca smeštaju. Majka nije bila ovde na smeštaju, tako da sem onih osnovnih podataka mi ne raspolažemo drugo. Finns det möjlighet att få tag på var man, mamman Leposavas födelseuppgifter? Nažalost, konkretnije podatke, s obzirom da vidimo da je smeštaj ove dece radio Centar za socijalni rad u Temerinu, trebalo bi se tamo obratiti. Znači, u delu podataka što je vezano najstriktnije za decu ili za majku, mora se dobiti podaci u centru odakle su deca poreklom, gde su rođena. Ja, det verkar som att vi måste åka till Temerins kommun som ligger söder om Subotica, där barnen är födda. Dobrizenja! Ciao! Ciao! Ja, Sascha. Där fick du se ditt första hem, kan man väl säga. Ja. Mm. Har du varit där sedan dess? Jag var där nere, vad blir det, 74-75 tror jag. Men jag har inget minne av det. Du kommer inte ihåg hur det såg ut, så det här var helt nya bilder för dig. Mm. Blir du ledsen när du ser de här bilderna? Ja, en klump i magen. Ja. Mm. Jättestor klump. Jag är bara glad och lycklig att jag är. Mm, nej, jag är. Det är ingenting som du har funderat på, eller har du det? Hur det skulle vara ifall du nu hade blivit lämnad ensam kvar i den här sängen och din syster hade kommit till Sverige? Ja. Det är sånt som man inte vill tänka på. Nej, precis. Nej. Ja, Anders är ju på väg till din födelseort, eller till er födelseort, Temerin. Och har du varit där sedan dess? Nej. Det har du inte varit, nej. Så det blir nytt för dig. Mm. Och då ska vi se hur det går där, eller hur? Men först tar vi en paus. Aldrig stått framför en kamera förut. Det är pirrigt i knäna. Felix Ketchup, alltid populär. Vi använder inte tandkräm längre. Vi använder något som skyddar hela munnen. Inte bara tänderna, utan även tandköttet. Och tungan. Det är inte bara en tandkräm. Det är mer som en munkräm. Munkräm? Aquafresh. Aquafresh med tredubbelt skydd sköter om hela munnen. Tre olika tandkrämer samlade i en för starka tänder, friskt tandkött och en ren frisk andedräkt. Vi använder inte tandkräm längre. Men nu använder vi Aquafresh. Aquafresh. Inte bara en tandkräm. TV1000 i april. Se Sarah Michelle Gellar och Ryan Phillippe i En djävulsk romans. Big Daddy med Adam Sandler. Allt under kontroll med John Cusack. Helt nya avsnitt av Sex and the City. Och Lennox Lewis ska försvara sin VM-titel. Upplev en fantastisk aprilmånad på TV1000. Med Viasats digital TV-paket finns TV1000 och Cinema som 6 filmkanaler. Dessutom får du digital dekoder och parabol på köpet när du abonnerar på Viasat Guld. Besök din radio- och tv-handlare nu. Mm.
Livet är fullt av upprepningar. Därför är det så stor variation i en påse Malaco, gott och blandat. Sade har med sitt senaste album Lovers Rock trollbundit publik och kritiker världen över. Sade, Lovers Rock. Nu i din butik. Effektiv mot plack, skonsam mot tandköttet. Inget undgår Pepsodent Integral. Pepsodent Integral. Din egen eltandborste. Det är inte bara din bil som behöver ny energi. Det behöver du med. Ladda upp när du ser den här. Din tvätt får den friska doften av äppelblom med nya Softlan Apple Blossom. Och gör den oemotståndligt mjuk. Softlan, mjuk som en mors smekning. Pröva nya friska Softlan Apple Blossom. Och med Softlan blir det så lätt att stryka. Ger ditt hår upp till 30% mer glans och 100% mer uppmärksamhet. Prova nya Viva Color i den praktiska Twist & Color-flaskan. Enkelt, snabbt och färgstarkt. Vella, beautiful hair needs an expert. Nyhet från Vella, Viva Pure Red med pentarubin. Mycket modigare, mycket rödare. Okay. I love you, Elizabeth. De är under hård press. Mom. Martin's Elizabeth, wake up. His eyes are open, but he's out of it. Även på det personliga planet. I can't quite forgive you. Dr. Corday! She's lost another leader. Get Romano, get Benton, get somebody. That'll be good. I'm sorry, I can't stay. Where do you think you're going? I'm sorry. Lizzie, get your ass over here. City-akuten, måndagar 21.00 här på TV3. Look at this! Brukar du få såna här utmärkelser? Nej, det är första gången. Välkomna tillbaka till Spårlöst försvunnen. Ja, vi letar efter din mamma, Sasha. Leposava. Du har ju varit oroligheter i Jugoslavien. Det har varit krig och elände. Mm. Har du någon gång varit orolig för att det skulle kunna ha hänt din mamma någonting? Ja, det har ju varit. Jag har ju tänkt lite grann på det. Just med att lite kanske finna henne. Dina hemtrakter där du var född, är det trakter som har blivit drabbade av kriget? Nej. Vad skönt att det inte är så. Ja. Ska vi titta lite på hur det går för Anders? Ja. Som jag ser att du är jättenyfiken på det. Så vi tittar vidare på hur det går för Anders som är på väg till Sashas födelseort, Temerin. Kommer vi passera ganska många krigshärjade områden där NATO har bombat, bland annat staden Novi Sad. Hur
kör floden Donau under. Längs med här så ser vi en av de tre broarna som NATO-flyget bombade sönder och samman i april 1999. Och vi kommer till den lilla byn Temerin som ligger strax utanför Novi Sad. Och här föddes tvillingarna Sasha och Nesko 1971. Och med hjälp av deras uppgifter ska vi nu in på födelsekontoret och se ifall vi kan få några uppgifter om Leposava Ivanovics adress. Vad är det där? Vad är det där? Vi kommer från svensk TV och vi söker en person. Skulle ni kunna hjälpa oss med det? Nej, svaret är. Горить Саша и Чорич Снежина. Vi vet att mamman heter Leposava Ivanović. Ivanović Leposava, rođena je 13. september 50. 1950. Finns det någon adress? U Temerinu živi Đura Jakšić 81. Adresa je 30 godina stara. Da, da. Odrođen je 71. kad se dete rodilo, tad je ta adresa. Och den heter Leposava Ivanović i Temerin? Ja, och det är alltså från 1971 då barnen föddes, då bodde hon där. Då har vi alltså fått en gammal adress till din mamma Sasha. Hon ska bo i Temerin, eller i alla fall har bott i Temerin, och vi ska åka dit nu och se för de bor kvar där. Nu är han på väg. Ja. Men hur fick du reda på att du var adopterad? Ja, jag var 7 år gammal. Och min pappa sa ju att vi åker ut en sväng med bilen. Så berättade han för mig i bilen när vi var ute och åkte. Att inte han var min riktiga pappa. Kommer du ihåg någonting hur du reagerade? Jag blev väldigt besviken på min biologiska mamma. Jag blev jättearg. Men samtidigt så sa jag att jag skulle berätta detta för min tvillingssyster. Sa din pappa det? Nej, jag sa det att jag skulle göra detta. Då. Du ville berätta detta för henne? Ja. Så att då när vi kom hem så bad jag min syster sätta sig ner. Så berättade jag för henne. Det är någonting inte hon heller ville tro på. Hur reagerar Nesko? Jag minns inte detta riktigt så här, så att hur hon reagerar på det. Jag ville bara att jag tro på det. Nej, men du fick mycket att fundera på. Ja. Vad var det för tankar som kom upp? Allt. De senare, det är efter min dotter, efter jag fick min dotter, så tankarna börjat komma upp. Vad är det för tankar som kommer upp? Vem hon är, det är en ren nyfikenhet på henne, varför hon lämnar oss. Det är ett väldigt stort varför. Vem jag är lik, vem min syster är lik. Ja, ska vi tillbaka till Anders? Tycker jag. Ja, han har ju fått en adress till Leposava. Och den är 30 år gammal, så man vet ju aldrig. Nej. Nej. Men tillbaka till Anders i Jugoslavien. Så nu har vi alltså kommit fram till den gamla adress till Leposava som vi fick från kvinnan på folkbokföringsregistret. Det är visserligen en gammal adress, men folk flyttar inte så ofta här. Här ska det vara. Vi kommer från svensk TV. Jag heter Anders. Och så sa vi Anders.
Vi har fått upp... Och Milan. Dobran. Vi har fått uppgift om att det ska bo en Leposava Ivanović här. Dobili smo podatke po kojima bi trebalo Leposava Ivanović da živi ovdje. Ona se osela, ona trenutno živi ovdje. Hon bor inte här. Hon bor inte här längre? Nej, hon bor... Ne živi znači više ovdje. Ne živi ovdje. Nej, hon har flyttat. Men du vet att hon har bott här? Ja, hon har živela ovdje. Da, živela je ovdje. Ja, hon har bott här. Känner du henne? Ja, det poznaješ ti. Da, ja sam njen bratanac, poznam ja. Milan. Milan. Jag har hittat en kusin till dig, Sasha, här. Milan heter han. Vet du var vi kan få tag i Leposava någonstans? I znaš, ne možemo Leposavu da rađemo. Moja mamma zna više o tome. Dobar dan. Dobar dan. Jag ska säga om Anders. Snika. Okay. Dobar dan. Vi söker Leposava Ivanović. Tražimo Leposavu Ivanović. Vet du hur vi kan nå henne på något sätt? Da li znate kako možemo da dođemo do nje? Pa ja ne znam, ja mogu da dam da adresu od njezine rođene sestre, Vesne, pa da sa njom vidite i da... Okay. Ja nisam ja puno sa njom. Okej, okay, kan vi komma in och få adressen? Ja, možemo da uđemo da dobijemo adresu. Može, može, izvolite. Ja, vi kan. Voilà. Följ med. Så. Nu har jag fått en adress alltså till Leposavas syster som ska heta Vesna och hon ska bo i Chabay och det ska ligga 20 kilometer ifrån Temurin. Andres? Jag som Vesna. Hallå. Anders Vesna. Är du syster med Leposava? Det vill vara Leposavinas efterna. Da. Vet du var hon finns någonstans? Jag vet inte, det är Vesna. Det är Leposava. Kako den är? Ja, självklart. Okej. Okay. Har du lust att ge oss adressa? Har du inte vi namn dati adressa? Pa hoću, ali ovaj, mislim da nije mesto na vratima, mislim, bolje da uđemo unutra, pa da mi kažete zbog čega, šta. Ja, vi kommer från svensk TV och jobbar med ett program och eftersom du är Leposavas syster så kan jag berätta att Leposava har två små tvillingbarn som söker henne. Mi smo sa švedske televizije i možemo vam ispričati, znači, u pitanju su blizanci njena deca koje traže, oni su u Švedskoj. Visste du att Leposava hade två barn? Ja, visste vi att Leposava imala det. Ja. Ja, visste det. Visste du? Ska vi gå in på vilken? Možemo da uđemo. Da, kako da ne. Ja, okej, får vi komma. Hur länge har du vetat att Leposava har haft två små barn? Tek kad se ona porodila. Oni su došli sa vešću da je ona rodila decu, što je mene izbezumilo, nisam znala da li je to stvarno moguće, da niko u kući, ne znam da ona 9 meseci trudna. Vad lever Leposava för liv idag? Har hon familj, hon gift? Ona je danas udata, živi u Sirigu, nema dece, od tad nikad više nije imala decu i to je valjda neka sudbina, šta ja znam njena, da s ovim čovekom s kojim živi nema ovaj dece uopšte i verovatno pati jako puno, jer kažem, ona je jako vezana za svu decu, da li sestrinu, da li pokojnog brata i mislim, jedna divna osoba koja zaslužuje, ne znam. Har Leposava berättat det här för sin omgivning att hon har haft två barn nu när hon har blivit äldre? Nej. Nej, har hon berättat för sin man om det här? Nej. Hur tänker du och känner du när du får reda på att barnen äntligen söker för sin man? Jag som har očekivala u potvist. Istina uvijek izađe. Nu har du fått två nya syskonbarn helt plötsligt. Vad skulle du vilja säga till dem?
Ja njih imam zvanično, ali sad da li će one nas da prihvate posle toliko godina, to ja ne znam. Konada, hvala. I srećan vam put. Ćao. Doviđenja. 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 Då så, Sasha, så är det så här att din moster Vesna här har alltså gett mig en aktuell adress till din mamma, Leposava. Hon ska finnas i en liten by som heter Zirig. Hon ska ligga ungefär 20 kilometer härifrån. Zirig. Ja, då åker vi. Det var omtumlande. Mm. Nu vet vi ju att din mamma Leposava finns i Jugoslavien. Mm. Och att du och din syster är hennes enda barn. Ja. Vad tänker du när du fick höra det? Känner mig lite tryggare på något sätt. Tryggare? Ja. Varför? Nej, man har ju grubblat väldigt mycket om detta just med att man lämnar bort två barn. Mm. Jag är jätteglad att de lämnar bort oss till ett barnhem så man fick en andra chans. En andra chans säger du? Vad stod det mellan då? Barnhemmet eller? Man hade kunnat bli lämnad i skogen eller levt väldigt fattigt. Kanske inte klarat sig på den vägen. Nej. Så att, Men just det här att hon inte har fått några fler barn och som din moster Vesna säger att hon inte har berättat det här. För någon. Nej. Inte ens för sin man. Mm. Hur tar du det? Nej, jag vet att det är så pass hårt där nere. Det är väldigt hårt. Det här förvånar inte dig? Nej. De här uppgifterna, att det är så? Nej. Mm. Du ser lite tagen ut. Ja, det är jag med. Ja, jag ser det. Ska vi ta en paus? Då gör vi det. Och Anders är i Jugoslavien och har fått en adress till Sashas biologiska mamma Leposava. Vi får se hur det går efter pausen. Vad kommer dina arbetskamrater att säga om det här? De tycker att det är kul och jag hoppas att de håller med mig om att jag är värd om. Allt var tyst och mörkt med undantag av den ljusa gula fyrkanten med den skarpa siluetten. I den djupa tystnaden hörde jag åter hans väsande andedräkt som vittnade om en intensiv, undertryckt iver. Nästa ögonblick drog han mig bort till rummets mörkaste frå och la varnande handen på min mun. Händerna som grep tag om mig darrade. Jag har aldrig sett min vän så upprörd. Absolut Music 36. Absolut Music 36 får en hitsamling. Nya Absolut Music 36. En dubbel CD med 40 hits. Absolut Music 36 ute nu. Absolut Music 36. Felix pizza. Krispig botten fylld med läckra grönsaker, kött och smakrik ost. Men se till att ha mycket hemma. För det kan finnas fler som vill ha. Felix pizza. Alltid populär. NFT är kostnadsfritt för Finanstidningens helårsprenumeranter. Nu finns Iglocola i flerpack i din butik.
Kishinevo, Gudarenvatten, nu med din säng. Sensationen Dider. Debutplattan No Angel har redan sålt guld i Sverige. Innehåller hitsen Thank You och Here With Me. Upptäck Dido du också. Albumet No Angel. I Silikon på måndag. Tjejsoffan tillbringar ett berusat dygn på Ålandsbåt. Gry hånglar loss med sexiga Craig David. Just you, me and the rug. Vi avslöjar Herr Silikon-finalisterna. Dansbandet Friends avslöjar allt om sina groupies. Lasse Kroner talar också ut om könssjukdomar. Kondylom. Silikon på måndag 21.55 här på TV3. Kommer på morgonen, går igenom fakturorna och tar hand om dem hela dagen. Välkomna tillbaka till Spårlöst försvunnen. Ikväll letar vi efter Sashas biologiska mamma i Jugoslavien. Och före pausen så fick vi träffa din moster. Mm. Och Vesna, hon sa, eller hon berättade att din mamma hade behövt hålla graviditeten hemligt. Mm. Och att hon var väldigt ung. Och det var omständigheter som du redan hade förstått nästan. Ja. Känns det bättre när du vet att det var så här? Jag vet inte, ja, det gör det. Mm. Men jag menar, kan du förstå det lättare nu att varför ni blev bortlämnade? Därför att hon var tvungen att hemlighålla sin graviditet, det var ingen som visste om det, hon var ung. Mm. Jag förstod det. Mm. Ja, men då är det dags. Att gå vidare. Och nu har Anders fått adressen till mamma Leposava. Så vi får se hur det går. Leposava. Leposava Ivanovic, Rio. Du får ta det väldigt lugnt, för som Vesna sa så har hon, som du berättat, att hon har några barn för sin man ens. Vad är det? Leposava Ivanovic? Ja, mi smo sa švedske televizije, znate, i radimo jedan program na pronalaženju bioloških roditelja. Vaše smo adrese dobili od vaše sestre Vesne i u pitanju su blizanci, vaša deca, oni vas traže, oni su u Švedskoj. I ako možemo da uđemo malo da porazgovaramo sa vama o tome. Možete. Hvor ofta tenker du på de små tvillingarna? Pa, nije mi, normalno nije mi, kako da ti kažem, ne mogu da to, uvijek su mi u mislima, jel kad nije, mada sam ovdje već sa mužem dugo vremena u braku, 24 godine, nisam imala dece. Hvala šent, ali da se ovo. Mislila sam uvijek negdje da ću sresti ili tako nešto. Jedan put sam išla u Suboticu, u to vreme već su oni otišli. Ja sam patila dosta vremena i onda sam učutila. Du var ganska ung när du fick barn. Kan du berätta om den tiden? Ja sam se s njim zabavljala jako dugo. Onom jete långt. Kad je došlo do toga vremena da sam ostala trudna, onda me nije teo prihvatiti. I na kraju kad sam već vuko me do 5 mjeseci. I onda je kad sam otišla na porođaj, onda nije teo da čuje za mene. Onda nisam znala šta ću da radim od sebe. Moji roditelji nisu dozvoljavali da ja tu decu, nisu imali uslove. I onda kad sam u porodilištu nisam znala šta ću da uradim. Nisam imala uslove, tako sam morala da uradim. Iako sam patila dugo vremena. Pa vjetu on papam, ti tvilijama?
Ne znam, ništa nisam kontaktirala uopšte s njim, ni kao posle porađaja nisam uopšte kontaktirala. Niti bi želela da čujem za njega uopšte. Zbog te situacije ne bi želela uopšte da čujem za njega. Har du några bilder på de som har tvillingar? Da li imate neke slike? Nemam nikakve, nikakve, nemam slika, nismo se ni slikali nikada, to nije. Nej, inga bilder, aldrig. Kommer du ihåg något speciellt, hur de såg ut? Se sjećate nečega specifično, kako se izgledali? Pa sjećam onako, mislim, malo, vrlo malo, zato što je to već onda odneto i onda sam ja otišla kod roditelja, posle sam išla tako, radila sam za sebe, da bi imala, kao i danas radim po ataru, kopam kukuruzi, te tako radim, kupim krompir kad ima, perem papriku i po ataru radim, po celo leto. Hur känner du idag när du vet för era på att dina barn söker dig? Pa nije mi bilo, mislim, nije mi bilo, kako da ti kažem, bilo mi jako teško što je to tako iznena došlo. Pa, znaš kako, nisam s mužem razgovarala nikad o njima. Nego sam, tako sam čutila i patila sam. Varför har du inte berättat? Možda se to neće, možda su oni u stranoj zemlji, pa sam mislila, jednostavno možda neće me potražiti takve stvari, pošto sam, šta ja znam, jednostavno onako čutanje. Je li glad ne, når du får reda på tom sve kute? Pa sad mi je jako drago i želim jako da se vidim što pre s njima. Ja, hun je jete glada, hun vil se jednom sa fucom veliti. Tako mi je drago, mislim stvarno jedva čekam taj trenutak. Hun lebe for deg. Mislim, teško je to posle 30 godina. Da, svoje 30 år, altså. Mislim da se toliko sadu da se nađemo i mislim, ne znam, ne znam kakav će to trenutak biti, ne mogu da bude. Ja, to fara stela se, Juri, komara se ut. Vil du se dom nu? Ja, vi ste želi sad da ih vidite. Imamo snimljeno, snimili su vam. Može, ali... Može, nema nikakvih problema, znači, što će tehnički. Vi har filmat dom i Sverige. Snimili smo ih u Švedskoj. Saša, han är 30 år. Saša ima 30 godina. Han har... En liten dotter. Ima čerku, tako da ste baka. Som heter Rebecka. Ona se zove Rebecka. Och Snežana, eller Nesko som heter hon nu. Snežana ili Neško, tako da ga zovu. Isto ima dete, ima 8 godina sina, tako da ste dvostruka baka. Saša. Baš je lep, on je snig. Snig? Ja. On malo lika ima. Han likna inte så mycket henne. Ti ješ ne sama. To je Snežana, to je vaša čerka. A ima dosta lika do mene. Sve ja sam likna, ne? Je li svog tu zemom? Vam je teško prigledati. Da, šta mi je? Ja. Nu... Tittar Saša och Nesko på det här. Vad skulle du vilja säga till dem slutligen? Želim da ih, jedno čekam da ih vidim i da ih zagravim. Hon är inte efter att få se dem och hålla och krama om dem. Saša. Ja. Har du... kunnat föreställa dig att din mamma har lidit så här mycket av det här? Nej. Men det har hon ju verkligen gjort. Mm. Hon har hållit det inne för sig själv i 30 år och aldrig kunnat berätta det för någon. Nej. Men tror du inte ändå att det här måste kännas väldigt skönt för henne? Att äntligen få berätta att ni finns? Ja, det tror jag faktiskt. Mm. Det tror jag. Hon vet ju att hon har er och att hon har tänkt mycket på er varje dag, säger hon. Eller väldigt, väldigt mycket. Men har du känt på det någonstans att hon har gjort? Ja, det kommer upp en tanke emellanåt, det gör det. Helt klart. Ja. Är det svårt att andas? Ja, det är det faktiskt. Ja. Ja, det
Det känns helt otroligt. Mm. Går det på något sätt att beskriva den här känslan som du känner nu när du har fått se din mamma? Nej. När man såg bilder på hur din mamma såg ut när hon var ung, då tycker jag att hon var väldigt lik din syster. Mm. Jag ser mina ögon väldigt mycket henne. Mina egna ögon. Men Sascha, som du såg så blev din mamma väldigt glad över att återse dig. Mm. Men ja, du vet att det är mycket formaliteter när man ska resa från Jugoslavien. Ja. Och för att komma till Sverige så måste man ha visum dessutom. Mm. Och ett sånt där visum, det trollar man inte fram så där från ena dagen till den andra. Nej. Det går egentligen inte, som läget är just nu. Men vi hade tur som kunde övertyga den svenska ambassaden i Belgrad. Ja. Och jugoslaviska ambassaden i Stockholm. Att din mamma, hon måste bara få komma hit och träffa dig ikväll. Tycker jag. Och igår så trodde vi att det var helt omöjligt. Men idag så är hon här. Och nu är det så att din mamma, hon tycker att det här är väldigt, väldigt omtumlande. Mm. Det här är stort. Mm. Så att vi ska göra en variant. Du ska få gå och träffa henne. Okej. Okay. Så du ska få följa med mig nu. Ja. Din mamma finns alldeles precis här utanför. Då fick äntligen Sascha träffa sin mamma efter alla dessa år. Och det blev lite annorlunda än vad det brukar bli. Men så är det ibland. Vi ses igen om en vecka. Ha det så bra. Strax så ska vi få senaste nytt från TV3 direkt och omedelbart efter det söndagsfilmen Sömnlös i Seattle med Tom Hanks och Meg Ryan. Och mer om den alldeles strax. När Tessie var 5 år fick hon träffa sin pappa Luciano för första gången, men bara för en kort stund. När hon var 13 försvann han definitivt och det sista spåret är ett telefonsamtal från Thailand. Tessie vill väldigt gärna träffa sin pappa och skriver dikter om saknaden efter honom. Välkomna till Spårlöst försvunnen. Men innan vi går vidare så tänkte jag att vi skulle titta på hur det gick efter förra veckans program där Sascha fick återse sin mamma Leposava. Väldigt nervöst, jättenervöst var det. Det kändes underbart att du hade kommit fram till den punkten jag ville. Vi ska göra en variant. Du ska få gå och träffa henne. Okej. Så du ska få följa med mig nu. Ja. Din mamma finns alldeles precis här utanför. Najdraži trenutak u mojih 51 godinu što sam doživjela. Da ne mogu da zamislim takav trenutak i takav osjećaj prema sebi i prema njima. Pa bojala sam se i da me neće prihvatiti kada se sretnem s njima. A je to ljudje?
Jag trodde jag faktiskt inte jag skulle träffa henne. Sve ovo vreme sam mislila na njih, gde su i šta rade. Min tvillingsyster, hon känner sig väldigt spänd. Jag tror att hon säger så mycket. Hon är väldigt nyfiken själv på alltihopa. Det är hon. Ima dosta sličnosti, pogotovo ovaj deo gore. Ta ima dosta. I dosta ličina tato moga. Min tvillingsyster är väldigt lik henne. När hon är ung mamma så ser man väldigt mycket likhet. Pa, nadam se, ćemo postaviti kontakta i telefonima i postavit ću, glavno neću odustati od ovoga sada. Nästa år så vill jag åka ner, framförallt att träffa lite släktingar där nere, se hur de bor och hur de lever, åka upp även till barnhemmet, se lite med egna ögon, det vill jag göra. Najdražiji trenutak u životu mome, sad ne bi žalila da umrem. Ja, det känns helt underbart att få träffa min biologiska mamma. Det är underbart. Ja, det var dramatiskt och det var inte bara Sasha utan även tvillingsyster Nesko som fick återse sin biologiska mamma Leposava. Men nu är det dags att träffa Tessie. Han var ju en av min pappa, jag lärde känna honom och han fanns där hela tiden. Man kunde prata med honom och jag kände sorg för att sorg och saknad.